God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det fredag och jag sitter i mammas nya bil. Hon har köpt en Audi A1 och den är så mysig. Jag har aldrig kört den här, så det här ska bli jättespännande. Jag är lite nervös. Men idag är det stängningsdag på förskolan, vilket innebär att Alice är hemma. Så vi är klara med första veckan på förskolan. Från och med nästa vecka ska jag lämna henne själv, vilket känns lite såhär både och. Det är dels kul, för jag tror att det kommer gå superbra, men det är lite läskigt också eftersom att jag har varit med varje dag och sådär, och att vilan inte riktigt har funkat. Men jag tänker att sånt löser sig. Hur lägger man i backen nu då? Så kanske? Backar jag nu? Ja. Och idag så ska vi nu börja med att vi ska åka och lämna mammas mobil på jobbet, för att hon har glömt den. Och sen så ska vi åka till min syster och leka lite där, för att de är också hemma i tanken på stängningsdagen. Hon är i och för sig mammaledig också. Sen så blir det lite shopping. Vi ska köpa en liten present, för vi ska på 24-årsfest imorgon. Och vi ska fixa en blöjtårta, för det ska vara baby shower imorgon också. Slå in den och göra den klar. Sen så ska vi hämta ut lite paket, vi ska besöka Miniroom och så ska vi på en tidningsintervju. Alice och jag då. Där de ska intervjua mig för VLT heter den, det är en sån här tidning här i Västerås. Vi har hittat parkering. Gud, jag tycker inte att jag ser ut som mig själv idag. Det är jättekonstigt, jag vet inte vad som händer med håret. Men jag är jättehungrig fortfarande, även om jag har ätit jättemycket frukost. Så jag tänker att vi ska springa in Hemköp här och köpa, jag ska köpa typ en bar och Alice kanske vill ha en klämmis eller någonting. Vill du ha en klämmis här? Så vi börjar för att springa in och köpa lite frukost. Så kan vi äta det på vägen till min syster. Vi har nu åkt ifrån min syster. Jag tror att klockan är kanske, nu ska vi se här, 13:26. Just det, min nya mobil. Funkar superbra. Älskar den faktiskt. Och plus att jag älskar den nya bilen, för jag har hittat ett så bra ställe att ställa kameran på. Okej, så bra kan det inte ha varit. Men i alla fall, Alice ska väl till att sova ganska snart. Hon brukar sova lite tidigare, men hon vill ju såklart leka med kusinerna och träffa moster. Och det förstår jag, och det är okej att det blir lite annat. Men jag försöker så gott jag kan nu att hålla rutinerna som de har på förskolan, så att hon typ lättare kommer in i det. Men det är lättare sagt än gjort. Det vet ni föräldrar också. Jag ska i alla fall, jag skulle egentligen ha åkt på den här tidningsintervjun, men jag kände verkligen inte alls för det. Och då så pratade jag lite med min syster och hon sa att känner du inte för det så blir det ju säkert ingen bra artikel som jag inte känner mig nöjd med, och då är det bättre att avstå och göra det en annan gång. Så att jag valde att avstå faktiskt. Jag ska till Miniroom som sagt, de har ju sitt lager här i Västerås, och jag ska jobba lite med dem nu framöver. Superroligt. Älskar dem på Miniroom. Det var ganska länge sedan jag var där. Det var i somras någon gång. De är så trevliga. Jag gillar dem så mycket. Vi ska dit mellan klockan 2 och klockan 4 och klockan är 1:30 nu. Så jag tänker att vi åker och hämtar ut ett paket. Jag tänkte att medan jag sitter i bilen nu, alltså sorry att starta på den här vloggen när jag sitter i bilen, men det är liksom då jag har möjlighet och tiden att catch up mer. Men jag fick en fråga som den tjejen väldigt gärna ville att jag skulle besvara och prata lite mer om. Så jag tänker att det skulle jag kunna göra nu. Det var en fråga angående min förlossning. Det var en, jag får dagligen DMs på folk som har tagit del av min förlossningsberättelse på blogg eller på här på YouTube. Och då fick jag en fråga om hur jag upplever min förlossning idag, i och med att den var lite traumatisk. Hur jag lever med det, tänker jag på det, upplever jag komplikationerna någonting och så vidare. Alice hade somnat såg jag, så att jag skippar och går in och hämtar paketet nu, för jag vågar inte lämna henne i bilen. Så jag kan svara på frågan nu på en gång, tänker jag. Vi åker till Erikslund helt enkelt. Så kan hon sova i vagnen. Hon hatar ju just nu att åka med och shoppa och grejer. Det tycker hon inte är roligt. Angående den här förlossningsfrågan, det var det vi skulle prata om. Så jag tänker absolut på min förlossning, i alla fall en gång om dagen tänker jag på det.
väldigt stor händelse i ens liv. Dels en förlossning i sig. Det är ju typ bland det mest smärtsamma man kan gå igenom. Men också så tänker jag på det för att det var så jobbigt, alltså man säger så. Och det var den värsta dagen i mitt liv och den bästa dagen i mitt liv. Tyvärr så kan inte jag tänka tillbaka på min förlossning som någonting fint och någonting bra. Jag har så mycket trauma kvar från det, och det är liksom någonting jag har fått lära mig att leva med, helt enkelt. Och det är ju just för att allting gick bara jättekonstigt. Och är det så att ni inte har någon aning om vad jag har gått igenom för förlossning, så kolla på min förlossningsvideo så får ni lite hum om det. Men jag kan bara säga så här kort, allting gick jättefort. Jag fick jättejobbiga komplikationer, jag tappade mycket blod, vi var kvar på BB i 14 dagar och så vidare och så vidare. Man glömmer mycket, det är ändå 1,5 år sedan. Men en del grejer glömmer man inte heller. Men jag har ju också insett att desto mer jag tänker på det, det hjälper ju inte liksom. För jag kan inte ändra på det. Det var det var. Och så är det liksom. Vi har precis varit inne på minirum. Nu ska jag bara backa in typ i deras lager för att jag ska hämta en stor soffa. Så roligt. Jag är så taggad på att inreda barnrummet nu med massa nya grejer. Alice lekte med deras bollhav. Alltså det tyckte hon var så kul. Hon har aldrig haft ett bollhav faktiskt. Jag har tänkt på det förut. Men alla som har bollhav säger att de bollarna lyckas hamna precis överallt. Så. Nu här ska jag backa. Och det kan jag berätta för er. Absolut inte min starkaste sida. Nej. Alice fick ett pussel. Hon blev så lycklig. Hon bara, pussel! Jag lyckades inte få in soffan. Alltså det här är en Audi A1 och jag har chassit där. Tältet och lite sådana saker här. Så pappa jobbar här i 2 byggnader bort, så att han ska komma och ta den i sin bil så vi får med den hem. Så han kommer när som, så vi väntar. Alice fick en klubba av dem. Så gulligt. Fick du klubba? Ja, morfar kommer snart. Klockan är 19:17 och vad har vi gjort? Vi var på minirum, det gick jättebra. Och sen kom vi hem hit och sen så har jag typ suttit i telefonkö. Vi har käkat middag och lite så. Jag har nyss varit och handlat lite grejer. För att just nu sitter jag och gör en blöjtårta. För vi ska ha en baby show imorgon för Sabina. Det ska bli supermysigt. Och jag har väl haft lite ansvar för lite såna här... kan man, alltså vad ska man säga, göra själv grejer typ. Så just nu sitter jag och bara rullar massa blöjor och sätter fast gummisnoddar. Vi skulle ha gjort en Leo-tårta. Men grejen är att det fanns inga Leo-blöjor. Och sen hade jag fått för mig att jag hade köpt touchblöjor, men det hade jag inte gjort. Men de här är väldigt fina, de här också. Det här var newborn-blöjor. Det var så länge sedan jag köpte såna här blöjor. Men jag köpte storlek 2 i alla fall, för jag tyckte att Alice hade storlek 1 så himla kort tid. Så det har jag gjort. Jag har även slagit in en present till bebisen med 2 bodys i. Och sen så har jag även slagit in den här som jag köpte tidigare idag. Jag kan visa. Så här ser den ut. Det är från mig och Josse. Massor med skönhetsprodukter i. Det är en kaffemugg, lite ansiktsmaskar, scrunchies, en sån här doftgrej med pinne. Ni vet vad jag menar kanske.
en sån här hård tvål, lite såhär skrubbborstar, en lite finare duschtvål, lite finare handtvål. Ja, det är lite smått och gott. Själva korgen kommer från Ikea. Så det är ett kuvert, eller ett kort, där det står en stor kram och så skrev jag typ en massa grattiskramar från Josse och Lovisa. Så det är lite trevligt. Sen så slog jag in en liknande. Jag köpte väldigt mycket grejer idag. Så jag har även köpt en likadan korg. Och köpt, lagt i lite andra grejer. Lite sånt här som man vill ha när man är gravid. Typ dumle, lemonad. Jag kommer knappt ihåg. Och sen till sån här med doftgrejs. En body butter, lite sånt. Och jag har satt på blått snör som ni säkert såg. Det är till Sabina. För jag tycker att man ska ge någonting till mamman också. Nu ska jag göra klart det här. Försöka få upp den här blöjtårtan. Natta Alice. Och sen så ska jag göra en vimpel också. Om jag lyckas, hinner och orkar. Men det är tanken i alla fall. Så mycket som jag bara hinner ska jag göra idag. Jag kan visa vad jag ska fylla blöjtårtan med. Jag köpte satinband på Sysslarna Grene. Ljusblått, jättefint. Sen så ska jag lägga i en sån här. En sån här Alice också, de är så fina. Tycker att de är bra, lite så här könsneutrala. Jag gillar dem. Nu vet vi dock könet. Det är en pojke hon väntar. Och sen har jag köpt likadana nappar som Alice har också. Men det är bara för att jag vet att de är bra. Sen vet man inte om det är något barn som tar nappar. Men det är såna här. Jag önskar att jag hittade såna här när Alice var väldigt, väldigt liten. Det är såna som lyser i mörkret. Den här lyser. Så smidigt. Hellbility, såklart. Älskar Hellbility. Jag kan inte prata. Det ska jag i alla fall fylla med. Jag beställde från Lek Mer. Ska ni få se. Det var en sån chansning om allt det här skulle hinna hem då. Men det där köpte jag på Baby World. Och det här är tre stycken gråa snuttisar från Done By Dear. Jag har inte bestämt mig än för om den ska vara inslagen så här. Eller om jag ska rulla ihop de här och liksom sätta i dem i blöjtårtan. Det får vi se. Så jag har inte riktigt valt den. Jag ska slå in den i cellofan och det här ska jag sätta högst upp också. Och om det räcker ska jag sätta även runt varje hyllplan, vad säger man?